Sommartider. Nu har jag gjort en liten mer naken video på min vlogg där jag också bakar och dansar. Jag tycker att det är lite roligt att man kan blanda. Och det är ju med humor vi kommer vidare. Sexualitet och diverse kärlek ska ju inte vara allvar, utan allt i livet måste ju handla om att ha kul nu tillsammans i ett nytt system. Det här sjuka som de har byggt upp i det patriarkalt hierarkiska systemet. Det vill ju inte vi vara med om, utan vi vill ju bygga upp ett roligt, härligt, kul system där män kan diverse saker, precis som kvinnor naturligtvis. Men att vi kan ju inte hålla på att tävla och vi kan ju inte hålla på och mäta oss hit eller dit. Det är ju bara att försöka vara glad för det man har, eller? Grace Joni visar en härlig morgonrutin som jag naturligtvis lägger under här. Jag har inget ägg, men jag försöker ändå knipa lite när jag Wim Hof andas. Och jag tror som sagt var, det handlar om att hålla vitaliteten och hälsan vid liv så länge man kan. Det är så det är faktiskt. Trots det vill inte systemet koppla ihop det överhuvudtaget. Naturligtvis vill de inte det. Inga sådana hemligheter ska läcka ut att man kan må bra gratis. Nej, inte fasta och inte vegan kost och inte hålla på och andas. Det får man inte göra. Då blir det ju massa läkemedel som inte blir sålda och man stärker immunförsvaret och det blir ju massa friska människor i det här systemet. Det finns ju liksom inte att det ska vara så, eller? Nej, vi ska ha ihjäl de jävlarna. Lyssna på David Icke's Agenda 21. Det är så här. Det är liksom ingen lek. Det är allvar. Men vi måste leka yin och yang. Vi måste göra det tvärtom. Med humor. Det funkar liksom inte. Att hålla på och bli arg. Och få ångest. Och tro att man ska dö. Utan man gör som man själv vill. Och går för sin grej. Och skiter i dem. Det är liksom bara det handlar om. Alla behöver naturligtvis inte bada näck som jag. Det är liksom olika sätt man har i den här planeten, i den här världen för att nå fram med någon slags budskap. För jag hoppas att jag gör det. Att det går igenom rutan. Baket i alla fall, det brukar bli ganska kladdigt där. Men jag låter en sån här handduk ligga över en timme och sen så i med lite mer mjöl. Och sen så en fuktad handduk ska det vara andra gången. 2 timmar. Och så ytterligare mjöl. Och sen in i kylskåpet. Och då får det inte vara kladdigt. Och då brukar jag använda den här stora bunken där med en handduk. Med en handduk också så att degen är inne i handduken. Mjöla lite i handduken. Och sen imorgon är det bara att ösa på med 200 grader i ugnen. Sätta den här stora grytan i mitten. Och det brukar ta 70 minuter. Och sen har man ett härligt bröd. Det är helt avgörande vilket mjöl man har och var man ställer den i ugnen och minuterna och så vidare. Men
Nu har jag hittat liksom ett sätt som jag gör med den här ugnen. Man vet ju inte om det är 200 grader med den här ugnen just precis. Eller för att den här verkar vara lite varmare. Det får man testa sig fram. Ja, men flera saker samtidigt. Ha kul. Och rädslan är ju precis det de vill att vi ska ha nu, dårarna. Puss på er också.